Hei tid, så det atter her vi har nødgjent parst av Gjerstamål. Og vi som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av det lovtekniske, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen og Gjerstamål. Så jeg er ferdig å spille, Paul, bare beina veien, hva det ligger hånda hjertet i det. Ja, det samband med at det i 4:6 og särskilt vers 11 och 12. Där han säger, han säger i vers 11, men tid här var lätet det kom två. Tid är det var en halka. Tid är det var en rättförstörd. Vi navnet Herrans Jesus här. Och vi antar Guds sakara. Och så säger han, jag har löjt till allt, men inte alltid till gagn. Jag har löjt till allt, men jag må inte läta få valta mer. Det var detta som vi kör med Markon. Och i samtal med en annan person. Och det var rättliga avvärst att samtal utreds som tog att han säger i den första versen om och i samma kapitel jag kan näkare av tyckom få sig till ta en huvudsök mot i öron ta en söka döm till någon orättvis och inte till någon höjlovo. Eller vita tid inte att in i höjlovo skulle döma heimen. Och ska heimen vara dömd av tyckom det tid ta inte nå gåvor till att döma och ta en sök om som så löjt jag var toja. Vita tid inte att tid skulle döma enklar. Och så mycket mer ta inte i tojmeligen vidskift. Och så framvägs. Så här är det några utsagnar som är regler kallsammar och man har gott säga man blir rätt bilsen av att läsa det. Men det som talar till moin i samband vi ser samtalen som vi tagit och det var det här att och så som jag ofta har stäcka vi och i moin länka löjve att jag har löjve till allt. Men inte allt är gagnligt. Och jag har löjve till allt men jag må inte läta få valta mer. Ja. Ja, jag läser nu nog så nyligen att det som förra sättningen att jag har löjve till allt. Det har varit en sån populär utsagn i Korint. Alltså med det vanliga folk, alltså till ut så frukt. Jag har löjve till allt det. Och då är det att Paulus svärar, men inte alltid till gagn. Och är det för, men jag må inte låta få valda mer. Och det är ju helt annat annat. Det är evangelia är inte loven. Nej, det säger han ju. Ja, som sätter kröv till lockon av imskoslea. Men alluga så säger han att han inte är utan lov. Ty han är under lov Kristus där. Ja, och snä. Han säger här Galaterbrand 2 och det tror jag första versen, ja. Där han säger till att är vi lovande dig från lovande. För att det ska leva för gott, ja. Är det krossfäst för Kristus, och nu är det inte långt det som livet. Men livet som är nu livet och likan och i hållt och livet tror jag sån gods som älskar mig och gav sig själva för mig. Och så säger han första versen här att jag säger inte nej gods urgilte. Alltså. Akkurat. Ta fast rättvis väl och så Kristus säger lunches. Ja. Så ändrar det såna kapitlen. Ja. Men man hör nästan ofta ta överta att man vill beskylda för att sitta lån ur gilt, ja. Men Paulus han sätter inte nej ur gilt. Ja, det är han utsagnen här som han kommer vid. Ja. Men det är rätt intressant det här så satt kapitlen. Då här grejer han och kom från att vi är tempelaliantans. Akkurat, ja. Ja. Och att vi där i tjockar äkno och att vi där i torstkäpt. Och att vi skulle ära god och lika med ockara. Ja.
Och ta också om att uttrycka är god till lika med akkurat så har det en strof ur Filipperbrevet 2:13. Allt det där Osvald som var i sentensen i Jörskvalde. Jag halt inte evangeliska rötten som har tidsi upp på jangtunar och center i mest. Ja. Halt det ju. Ta säger Osvald här i Filipperbrevet 2:13 först. Arnan citerar i tal. Ja, god han som viskar i Jakob, bäja vilja och viskar till gåva vilja. Och så får han attor i 12 verset. Och till lägger märke till och så väl och till harmonera i. Där du teker det 13 verset först. Och så säger han att det är 12. Ans och tid och älskar mun allt jag vill lojes arbete inte bara som tar var tjatikum. Men oppe at det morgen nu ikke tjatikum, vi og bivan oppe av frels og tykkere. Og så kommer hit at han har sånn, tog godt han som. Akkurat, ja. Virker og tykum, jeg vilje og virke, jeg tykker å vilje sånn. Så han denne kompetensjonen i midten med og han, eller okken og han, en åndfull kompetensjon, eller en åndfull øynløyde, der du hokser om båtskapen, og der du hokser om att till han som talar tog han åt vi okkon, alltså han är just till åt vi. Och nu är det så långt vi som lever, men till han som lever i okkon. Ja. Det är evangelia. Och det är evangelia. Ja. Och det är moneren av lovene och evangelierna. Till loven är alla tøyna utanför okkon. Hon blev inte en pastor av okkon, alltså det gamla sottmalandet. Hon blir alla tøyna en pastor utanför okkon som alla tøyna peikar efter okkon och kräver av okkon. Sier okkon när vi inte har gjort rätt och sier okkon när vi har gjort skævt och allt det. Men onka kraft att ge okkon till att leva ett lån. Men evangeliet för en det blir en livande pastor av okkon. Och så säger när vi hämtar ner personen, Mark, vi pratar om 2 timmar så. Och så säger när vi som jag onkat jag har sagt förr. Men som jag ofta har huxa i samband med det som tog Øystein drev fram om de gamla pakterna. Jag ser för mer att jag läser Korintbrevet. Så minner, alltså inte mer än det att jag minner med förra brevet minner med och det gamla testamentet. Och det var skoj. Det här drev han fram Öliga nek var det misslokka och i samkomne. Jag är med han det var sikvant. Ja, akkurat, ja. Han lever samman vid koln och färgsons. Och så säger han till så gott det särst, men det lät som mancha. Ja. Och här så tanken. I tar jag se det vi han. Nu har jag sagt det ut till er och allmänt. Ja. Han stolar öjliga väl tanken att sådana väv så han inte satt mal. Ja. Alltså det är bara att du också hade lutsyndrom. Ja. Utan att du säger att det är och det är inte eller så framvis. Men oj läsna någon tar till ver teaching in oj. Det som du läser. Så känner du det attor och i halten någon. Inte minst det du läser det gamla testamentet. Och det du läser förra Korintbrevet. Ja, jag har haft det fyra själv och har sagt med mig att jag läser så missättna. Och som alltså inte öra vara med den tryckvand. Att jag kunde ta samma värde. Akkurat. Ja. Det har jag brukt. Nej. För jag hjälper mig själv om vårt uttryck. Jag kan inte att det är så att andra gör det. Och kanske finna själv till att lösa som är att det som vill göra det gå. Att ett är mer tjastat, säger han och vi. Rambran och tjej, ja. Det är en öliga, det är alltid varit en öliga gav hjälp och mån och löjve. Jag helt mig från att dömt näkran. Ja. För det som han gör, ett lån gör, eller kvart nu kallar det. Och så hit. Jag kunde så jävligt är att döma och självor över det värre. Rambran 2. Jag till som dömer en annan. Akkurat. Så dömer. Det gör det samma. Fördömer till själva. Ja, du fördömer dig själva.
Ja. Ja. Men du allukar väl han säger att det här i samband med han det här så lite så konu pappa så. Och så säger han att till skuldstein sist. Ja. Ta allukar väl halt är det säger näka om du visste var beinleis efter det gamla så att man logon ja. Ja. Så kunde han sagt att det skulle vara ett det skulle vara mer kontant det skulle vara outgjort alltså visst det var det ja. Nej han säger men det är sorgar känsla och det är akkurat moneren då. Ja, han flyter den nutja vi in i. Ja. Det gamla här. Ja. Som verlöje, men som tar konto hjälpa på via sist. Ja. Alltså det sorg säger han någonstans det är så grymt bra någon sorg att sinna lägos viskar omvändning som var inte enklar. Akkurat. Men sorg hamsens viskar dig. Och vi står också att här hur ska det passa? Ja. Alltså det två matar att se på. Till sorg att sinna lägos. Och till tant att syrka att sinna lägos. Ja, det skulle sist. Och kvoi, för jag tyckte, skulle ge fyrirgivet, och finns han den här personen nattor, inne i samfället och så framvägs, ja? Ja, det är akkurat det. Alltså det att han känslan av att jag får så illt av ta och en eller annan drackafajla, som du säger, det kunde ju vara det. Det är ena, men det att man tar så hjärtligt synd i vi kommande, ja. Han egenskapen hever loven slättjen i USA. Nej. Hon klarar inte att syrja på handamatarna. Då kan det vara att han säger sorg hemsens att han säger bara till lovna. Ja, det gör han. Ja. Det gör han. Øysene tajt og erst i 17 braun og 11 kapitlet, og til leser om det her. At ötlån, han kjøver ned med å skje som det vers, at ötlån hæson her vi et her som kvante at gjør mer avfri, omsorganen for i ötlån samkomne. At det så vekkert. Jeg var helt unger til jeg fengt at det. Og så sier han at ja, hva sier han? Altså, jeg har alltid at det bare så å møte det av vekkers til du tillegna til det sjølvor, altså til som lustar. Du teker det til tøyen, og du leter det virke ut her. Og så hendte det at godferdelig verska på denne veien. Der jeg får at jeg vilja, og jeg virke et sånn gode vilja, og her fær han Paulus til dette her. Det er så underfulle utsagnene som han kommer vi her i 11. kapittel. Og til vi nere mot enden av kapitlen og han. Og han har forklaret hvordan han kan ikke tjakke noen for Kristus skuld, altså. Så sier han at Øtlandhesen vers 28. Her vi det som kvant det gjør mer ofri. Omsorganen for Øtland samkomne. Hver vojkur, og den øsne vojkur. Hverjum vil valgt avstøyd, og den brenner og i mer. Skal det røsa mer, så skal det røsa mer av vojkløka møgnen, god og fægir Herre okra Jesus Krist, som sikna vår i atlar over, veit at det likvis. Altså kvært og och nu kommer jag till det som jag säger hända ner vinen som är morgon pratar lunch vid han. Att kvärt ger sådana korintbra vitte ger säger han ger den kan vinna. Ja det säger där akkurat hur du erst är för gott. Det säger där då. Och trots det då så vet det väl inte. Du tryckven att det som skriver stentor om okkom og om Kristus som frelser. Det om Kristus som frelser i okkara, så frelser det okkom. Så er vi jo deg og døme, og alt at det er til 18-4. Han tog det seg. Og så frelser det okkom inn i dette her nødja løyve, som er så vekkurs for feiren, at han kan ikke annet enn elska det.
virksamt av hjørne. Så det sånner hansarna som oiter om nu til versk. Ja, akkurat, det gott. Og færre og om vei av vilje og virket som gav vilje. Ja. Det här särskilt så öliga tydliga månen då. Att ty gamla systemen då. Lycka till att jag det vi sorg hemsens så. Jag tycker faktiskt att sorg hemsens till viskar upp att han matan att är för en rosa mer att mot. Alltså man kan nästan säga jag hade ger han eller hon hade här är inte funnit på att det är. Men det viskar ikke lov. En sånn tankegång da. Men sorg etter sinneleg gods han her omsorgene som han nevner her da. At han alla tøyna hever sånne hjertelige fyre at det skal gengas dem om godt da. Ja, altså, det er utroligt så slær plett. Det du sier at det er. Det er akkurat det som alla tøyna viskar og i andan. Ja. Och hjärtatun. Alla tun. Alltså han säger att livet och i andan säger han. Livet och i andan. Så folk för att det inte är hals. Och titta med oss att det är häsen här. Ja. Nettopp. Att du kanske inte löjt om kring te utan att söka till syskon och till medmänniskor. Och vad det ringt. Ta det gångstaven ytla. Och vad vart läver det där gångstaven väl, va? Akkurat. Alltså här stingen här. Ja. Hade tecken om att sånt andade lov. Ja. Så var lov. Ja, tecken om sinnelag gods. Om sinnelag. Ja. Så honom. Och jag också om att uttryck han fann inte rum för omvändning. Och det kom nog bara knappt in och med och så är det vi samtalen att så mer alltså jag sätter mig ner och läsa och för att huxa om det som jag läser det nyttar inte. Det kan ju också. Det är också. Men han kommer in av vitcha som hunkrar efter att få mer. Allt lämnar upp alltså samma vi öllundam höjla skulle vi vara menta fäta kvar brotten långt upp den högt där och känna kärleka Kristus som står upp om allt vi dockara alltså till samman. Det är det som vi gör nu. Akkurat, ja. Och han fann det rum för omvändning till sitta nog vid namn och tar också bara vi. Att det är öliga, att det är otroligt spännande. Att det händer när rannsaknaraffären tjakon. Ja. Tar vi det här, vad var det? För mig har det varit akkurat som det var Esau. Ja, det var Esau, det var en gästne. Ja. Är det ju Hebreerbrevet nu? Tal sägen, ja. En ojat här, ja. Ja. Tack du bara läst. Ja, hvis vi takkar for at jeg vurs tykkist alt tikt med av lojan, ikke være til glede, men til sorg, men at han har gjerne taimon, og vi hender oppfostra friar avvokst rettvisnar. Rattet tøy hinnar vikna av hender og hinner riande knø, og gjerne foton tikkara beinar gøter, fyrir at de lamna skal ikke fære ur lie, men heldur kan være grøtt, stevne etter fri vi ødel, og etter heilagjering til utan hana skal anje sutje herra. Sutje til at anje viker fra nøye gods, at ungen baskråd vekser opp og gjør skia, og mong vera dolke av henne. Så ikke til at ungen skiløysing eller vannheilavur, som Esau og i fyrir best enn av måltøy selte frumboraratsun. Tid vita jo at han settne ta han vil arva sikningsna vær vrekavur, tog at han vil ta rom be om å få hana, han fann seg onka lei til omvending. Esau og Jakob. Här finner du att detta samma. Ja. Men är lever ofta om att det här hur sartar han var och hur sorsta var så honom att höra. Pappan säger kvar vart han som kom här och stjäl. Säkert fratar. Det var ju mamman och Jakob som funnit på det. Så Esau var den äldste, ja. Men den äldste skal hända till yngre. Och jag så 24 mer tar jag har en vanlig Jakob här i barden, något av barden. Så jag rattades så Esau. Det var en öle barden. Ja.
Och det sa Esau, för det andes som en ankle. Ja. Det han äntligen mötte hon. Ta väl Esau kom ner där som han skulle finna sitt plats. Ja, det är nog så löj att läsa om så här händelsen här tror jag att vi söker av ötlen här att Esau omvänt, så tror jag att han färdas det för att drepa Bajasun. Men tar jag så möter honom, ta är det akkurat övrigt, alltså ta är det som bröver eia vera. Men vi läser inte om Esaus kamp, för jag kom här till, men vi läser om Jakob. Ja, ja. Hade näka ligger ut hur jag nu. Jag skulle inte undra mig alltså. Det är så. Ja, tror jag att ta vid läsa om så god tossar om Esau och Jakob, så säger han att han hatar i Esau. Ja, älskar Jakob. Och ta är det inte för mig gosser att skilja, är det inte akkurat personer. Nej. Han menar vi, ja. Men det som tar på, det som tar uimynta. Det tar andalige parsten ute som tar uimynta. Tar uimynta den gamla naturliga hotten av vera människor på. Och så tar nutja, det som är efter signingen, ja. Och jag tycker själv till att Rebecca Pjölst inte hade haft hjälp till vi att snuta signingarna till Jakob. Han finns han lika. Han finns han lika väl. Hon var alla honom tog för att allt skulle gå upp. Ja. Men så var det bara upp till ljotare ta det så känns fram på andra maten vi slut och alla tog bedräno som är här. Så det är faktiskt öle och avvärst. Vad står kvärt och jag har det andra slan säga det har ju varit Petter att hafton alltså. Han talar ju Jakobs. Han talar ju ofta om Jakobs. Han säger att han kom ut här i Rombra och han får läsa det här att Jakob älskar men det är så heter ja. Då säger han och i grunden säger han så och han säger inte att som du säger. Men han säger älskar i minne säger. Okej, ja. Och det kan det onka det glömma. Nej. Alltså, jag har grovt livet att det är uttryck här. Vad säger han älskar han minne? Alltså, alltså han, ja, alltså ett tycker han vet inte så sent och Esau, Herren. Ta ju mamman för att hjälpa honom att få. Det som man inte åt, ja. Efter naturen, ja. Ja. Men så god att lära lycka. Ja. Alltså, det här är så god arbete vi ötlom. För att det är ötlesöjna. Han är så vackert. Ja. Det kan så omöjligt ut, alltså. Det här vill inte göra. Det är för Jakob, det han får här och läsa sova. Vad ska det göra? Och vad ska det Esau göra? Och så är det nej. Alltså, att det utgrundande, alltså. Ragos, alltså. Ja, det. Att här, man kan säga, hvis vi tar här på här atter, så här var det här gamla naturerna till fällax. Ja, och det här till fällax bajer. Ja, bajer, ja. Och till bara till att Jakob attlaver till Nagamajs. Och tog färden är så uppenbarelsen här alltså, av himmelstian och Atlantoja. Men han må lära att känna veikleikan och styrkene av den naturliga människan. Och tog är det han må börjast faktiskt bävi sig självan och vi goda. Ja. Alltså han börjast vi god tog att ta gamla stolta det ständer god emot. Han kommer omgång till att signa till. Omgång till. Och Jakob må lära faktiskt till att han må knäcka, han må brottna. Och tog färd det släge om jötterna. Men sannlöjden är alltså nu ska vi färra för kött i köknen, men det är inte många att det ska i lägga först och med. Jag vill också om Peter. Ja. Och strå i hansar.
han kände heller inte god i andan. Det är inte välkommen. Akkurat. Så, alltså här är akkurat som trejter. Inte jag kunna. Ja. Anna än vara så som han var av naturen. Och Johannes säger om katroplaka för sovvitt som det var sådär. Så han la bara vid bröstet sig. Yes, alltså. Alltså det är det mest det. Ja, det är att det så här myntorna av alltså gamla sattmålen är ju galtande helt fram till Gosser tar ju Jesus ropar att det är fullkörst. Ta I förrän skrattnar I templen. Ta hävda nu inte sattmålen till iver. Ja. Och tog alltså det här ständer ju min egen rockninga. För mer så här ut till att allt det som det är alltså omtalat som skuggamynter, ja. Det vill säga att det är omynter av antalet sannleikarna. Och tog personerna som vi har nevnt det här, ja. Alltså det är akkurat god, jag har sett att det är leiken upp för att visa något. Och det är sjåvand inte en leiker på dem som vi vanliga uppfattar en like, men god gör näka vi att han visar det här. Tog som jag tar Daniel Petersen som en skändning som är i citerar Kai Johansen. Jag har så inte hört han sagt det. Men ta och Kai var inne och ta kan stå så minst att dra ställa. Att ta Kai nämnde dömer som heter som viskar så orimligt att han heter Esau, va? Eller och så vart det. Att han så skulle säga vi bibel handen att det här stryger mot andan och Israel bochen, ja. Minns han har sagt det? Ja, alltså jag kan inte minnas att han sagt det, men så löst hela Kai. Ja. Ja. Att han nämnde ofta stryger mot andan och i bochen. Och det är ohesen här personen som då är så, va? Ja. Att säga att här om han är så här det stryks mot andan och i bochen. Ja. Akkurat, ja. Och tog över andra kommer vi här så här blejt utsagnen. Ja. Tog är vet det inte så sen. Ja, vi tar sinne kryssar sidan, men allikevel så ligger anten och i bogen. Ja. Allt är tryggt alltså. Det är akkurat det, ja. Ja. Och här är till dömes ästne, här är vi skulle tacka här salm. Ja. Det är snäcka salmar. Ja, det var salm 193, inte bara 193, ja. En kjente salmer som nekva har finnet trøstura, og det her du rannsaka med kjenne med, du varsner skiten der stande og alt det, og hver skal fære under andre tøynen, og så leier hånden i her vi, og så vujere, og jeg tar ikke til det virker så omedelig underfullt, og som foster så eier tøyne med, og i boken stod at oppskriver det han i avsett var, og er nægget at han enda kommen. Og om jeg ville talt det, det flere sjanskotten, jeg vakner i tjater enda, og så sier han her, i vers 19, nå kopper mynten. God heit og vilja dripe hina godles. Tid blå menn vujtje fram her. Her og vi svikar av hon i hoa tal om te og nøyta navntutt tillik futjen der tøyne. Skulde jeg ikke heta teir og heta til herre. Skulde teir ikke bøye mer imot teir og reisa seg mot mer. Og så sier han, vi sterskaste hetige teir er futjen av møyne vi. Han er øylet, og en heter Nekvarsian, ta en som var rettelig nøyfrelster, og nødger uetløs ned, han leste Nekvar Bibelen og så spyr han meg om etter, hvordan det henger sammen. Og i det samme, så akkurat som jeg fikk en ljøs ivretere, og det er det som David taler til her, er jo verilagen ikke mennesker, men myskelsens makter. Det er myskelsens vald, og han heter det. Ja. Og vi er ikke sett til å elske mysker, tvers imot.
Vi har sett til heta myskre, men ikke menneskene som i myskre. Ja. Så var det. Nei. Nej. Så det är samfällt om att det är förklaringen på att det här. Tar vi möta här sån här så stark utsagt någon att det väntar faktiskt i motor gällen och alla hans har vält ja. Ja, alltså i månen anta alltså det vi ser också om att den nutcha människa. Så har vi det akkurat på samma sätt. Ja. Jag klarar slett inte att täcka allt det här i Gamla testament. Nej. Alltså som om att det är så jävligt fortjändaner alltså är det. Ja, vi kan sätta ett annat namn av fortjändaner som kanske skiljer det synte bättre än det. Ja. Kvar heter inte krabbamein. Ja. Rätt upp. Ja. Alltså det är en fortjände som är ute efter oss. Ja. Och vi heter alltså det är jag känner onkan som säger att han älskar krabbamein. Jag vet inte om några tycker några existerar. Det tycker jag inte på. Och det är det som så ligger i David här. Ja. Att det är han och känner önskaparen som är ju verkligen. Det har man då också just när det första läs kan näkare att tycka om få sig till ta en har sökt mot göra ta så att de ska hitta orättvis och inte in hejlo. Då har man att det är inte personen här men det är orättvisa ska släppa döm och jag kan så akkurat. Men det är Gud som ska släppa döm. Och men till åra så vet att det inte att ni hejlo skulle döma hemmen. Och ska hemmen vara dömd av tyckon är tid ta inte något det går att döma. Och utan en sökon så låt jag att ja. Vet att det inte att de skulle döma anklagade och så framvägs. Ja. Det ligger näka här av det samma. Men nu kommer jag till något annat som Eisner kom till med morgon. Och det var också störst för mig det är i satta kapitlet. Att det ständer i mitt och i 8:e versen nu gör tid orätt och skäa och ta bröderna. Och det tar en ändra det är avsnitt sedan nu vers 1 nu är det så att det är långt och skaft att tycka att här var särt. För vi andra. Ja. Det har det som en som akkurat. Alltså och så säger han kul är det för orätt att tala det inte för skäa. Men nu ger det tid orätt och skäa och ta bröden och skäa och ta bröden. Alltså bara sån här tanken att det är. Och så får han in och säger det till jag har ut allt men inte alltid det går jag har ut allt men det måste lätt att förvalta så är som mäten. Och så får han att ta sig om Gods vers 14 som har röst upp Herren ska ösnen röst och upp i kraft så inne. Vidare det inte likam tycker är limer Kristus är. Ska äta täcka limer Kristus är och göra till skottslimer men igen så. Och så är det om man haltar sig till skottslimer så realligt är och så blir han någon flutcha silös. Då är allt annars sint och i människa kan göra det utanför likam. Men han har drivit silös sintar mot sin egna likam. Och så är det änden i kapitlen. Vita att det inte likam täcker er tempel i antan. Som ojte ner och som det här från gode och att det är inte räknat till det duschkäft är det till gode likam täckare. Alltså han är likam. Ja. Och i samband med det till att han är likam så är det nöjgång och är imskar tjaukom. Och där kommer och han säger i Rombraun 11 att utväljningsöjna, kattsöjt sidan, och utväljningsöjna enkla godit. Och där ser i samband med säger gavenar som hans så rögliga tjäver till så ett likam. Och det är ju så öjla ekolimer. Och det är inte lika allt alltså. Men allt arbetar samman alltså. Ja. Och så minns det att en verkligen sommardagen för en här så. Vi stannar ju och pratar vi Sandra och Dott Island och de var gift och bo här när kvar Jerry och jag plattade vidare dig och kände det allt med lov och
som är konklaskar som Nujjanar lärde jag känna och så blev vi dviner. Och det för sig igen och Elivetrenna. Så ringer min i stand i pratet ända verkligen sommardagen och solen skiner och så ringer. Och så ser en viskar för mig över en ung kvinna att om vi skulle föra vitcha en man som var pappa till tandämningen Terboar skulle vara sjukrasistar som nämnt att ta. Och när sportstentan här hisa döttren och pappan tryckvant, ja. Och vi skulle färra vitcha. Så ser vi gärna, hur så länge sedan är det att du fick att kattla? Ja, det är trutsch det är, säger han. Så tog jag färra, tog jag. Ofta det är firekall, så trutsch det är, det måste inte att det gänga för lunch. Och tog jag ser alltid nöjfist. Alltså det kallar kommer. så det täcker ofta när tog jag. Jag gav täcka det. Så kommer jag man mot lunchgruppen. Och så säger bara så att vi herran att to plejer ofta när jag får låta det vara här utanför omstan som boja. Det vet inte komma men tog kast och så knappt jag det är för bilen någon skulle färra spela kvar i personer eller nu ropar en rött Paul säger han och så gäng han mot mer men jag står i så är man skunda väl ja men alltså hur är det säger han så nämner ja men heter konan så säger de tvärs att det är allt för att samman och så ska jag fortsätta nej gå och hämta vägen säger han det hämta vägen alltså vi lär ju vara här till mån men du var inte naturliga människa textvett som andra går så till det gör det omgått alltså det är en dorskap för det han kan inte göra det har dömt andra det och inte och nu tar så att de tog ett ägna naturliga människa. Ja, mot ägna naturliga människa. Alltså, det är textsvett då. Nej. Det är alla då nu i opposition eller villen, förstår jag och tog att jag center så autonomna inte. Och så färra vi till gänga och så kom jag in i detta in i en stad och fotla folk. Gava viner i sina personer natt. Och jag kom så bara ut till Sanjina och så ut in i ett verk som jag ska göra. Och jag har ångat till tåra sporten man är så frätsen nu eller klarna fyrtar eller något sånt. Det är inte inne i mynden. Nej. Då inte det bara trick var en Jesus Kristus ska vara frälst. Det är alltid Osvald med vi. Det är bara trick var en Jesus Kristus ska vara frälst. Till ohälstöjt. Och båge hever kraft nu så här att frälsa. Akkurat. Ja. Det är evangeliet alltså. Det är inte lovarbo alltså men det är ett fantastiska livande båge. Lovlösens anta som i Kristus är himla lost och kom fra lovsyndaren när det är säger han i Rombrand 8. Han säger det till att är rätt att köra trick. Ja. Ja, det är sant. Rombrand 8 börjar vi. Ja. Så är det inte fördömning ja. Det som är i Kristi Jesu. Till lovlösens ante hever i Kristi Jesu. Lost med från lovsyndaren när det är. Ja. Det som loven inte var ment att gör ju gott då. Och är ute i här tjänsterna. Och hur ser jag det var inte jag lät bara antan släppa jag säga vi hända mannen till och det var otroligt som det virkade kraftigt. Ösen på mig. Bara att han oj mer säger sig tänker den vi hända personen som var tydliga sjukor alltså. Och så ser vi igen att det kommer efter morgon och vi skulle be oss samman. Och så ber jag.
Och så får det. Men jag visste inte alltså. Alltså mot vit var det inte. Det kan gå upp om allt vit alltså. Och så får jag efter den efter och ta räkna så jävligt långt och ta med bara konan in i mannen och hans väl. Och så säger hon med mig att jag sitter en tjon här till så här det sitter under den här hålltäschen. Och det var nere till vi var där och konan spurte mig om Tove kunde komma över och snacka vi. Vid hej och så för ju snacka ut hej. Och här var ett öste med som var sjuker. Och så hej just där kom åter. Nu är folk inne i rum. Och jag var inte skulle se lunches att jag så tjona. Och så säger vi här så fallet att ja nu får jag bia och så vaknar mig av. Hur säger du det? Ja, det var inte helt just. Nej. Nu får jag bia och så vaknar han. Ja. Och det var tog att jag huggde alla tunna ner av han. Och inte på folk. Och han vaknade. Han gör det till. Blinkade. Och i tog blinken och la vissa. Ja. Det sa jag. Han var det. Som går till Atlon av Löva. Alltså, det är så avsidigt alltså. Och ta han så tog år och hjärta i Kristus. Alltså. Kom han leip upp alltså. Över till han. Alltså det är störst. Ja. Så det är jag minns att jag begynte att bruka det här uttrycket till atomgods till frälse. För att han som tror alltså. Motsatt av vi. Men det skulle vara den första som säger det. Jag har inte hört det sagt för. Alltså, lyckas så stor kraft till det gåva. Som atomöver till öjning. Hvis det brukar det till det. Ja. Och det var bara här alltså. Och teg lättast och tog lättast. Men kvart är han som plantar eller han som vattnar till näka. Säger han här och gör fyra krympra tror jag. Ja, akkurat, ja. Men god som gör växt. Alltså. Och han gav växt och tog han nu lovat alltså. Och så minns det här att jag får så ett höskvalt av vitsa här så familjerna med den vad det gör av affären och så får jag vitsa det heter kvalitet då jag kunde inte vara vitligare för och hon kan han bjöa mig att vara men jag kan inte vara vi och så. Och så minns jag inne här bara för jag var som ska fortälja till det. Att ta jag så vi visat dig och snacka med dig och vi var allt lä. Och lucka dig skulle förresten så ropar ögonen åt honom då och säger vem hur så vär så hinna för sidan och varje tajt och vi tjejer. Och så visste jag bara vägen att detta var samma familj. Okay. Så det var akkurat samma familj. Ja. Och bara vi så för tankarna rätt till kvalitet. Det var några frutja kvalt och vi började fast någon och vara tvårare. Var färdig när sjuksa vitsa. Och så skulle Arne Simonsen komma. Och han kommer så in akkurat här jag ska för in inte söna så stavna. Det ber han bara komma ut av sjukhuset. Han kom och han kom så och han och heller en kona som är gammal och han har sig på henne så ser vi henne att det var inte som om jag kände till men jo du känner mig säger och nej för det var ju hinner land att det låter jag säga vill inte checka att han mer och tog som köran vid en bil här från Lopra och så var det så vinnade tog kort spärkliga bära med en e-check och så för vi ta igenom så sätter bilen så att då pratar vi med. Nu där samma kom. Och ta minst du ta. Ta minst det på en väg. Ja. Och så säger hon vid mig att siden har varit här och tar för hem.
Och döttern inte man sitta chamar men är färdig hem till Jesus och kvalt sig. Så säger vi gärna släppa till en ravirtöj. Och i som släkt alltså. Jag har alltid konan till som annan och det var släkt alltså. Så sen jag testar på ravir sig. Det är så gammal och jag känner Jesus och jag har inte slaver här mer. Så vill du be om att han tar med kvalt, säger. Och så får jag be. Och medan jag be säger nej, säger hon. Det är nu han ska ta med. Det är kvalt, säger hon. Medan jag be. Så detta var en kvinna som kände alltså. Det antal det löjde. Samma i Herren. Och så gör jag det och så helt Arne till livet och han för ut. Och är färd så röjs med ösnen, men det är inte uppa kvinnorna nu lösa egen i akkurat så kött. Okej, ja. Och jag måste bara råma Arne och säga, Arne kom in, vi måste inte sanka vi färd. Och hon säger bara vi är synka ältast dig här, säger hon bara vi, hon var pura klar. Så såg vi det ältast dig här. Och så färar vi själva och vi färar till Vox och vi färar sång och klockan var blivit nog snäck. Och så tar jag färg upp på morgonen, då flackar halvarstång. Och jag kom så, nej, det är säkert vi lägger kvalt, vi färar morgonmötet av morgon. Och då jag kom in med kärlen, ta spyr Magnus. För det är Johan, nu är tankkonan dig. Så hon fick bönnarsvär. Ja, och så satt fortalte döttren med att hon kom och sitter till mamma och så och titt var akkurat farner. Och mamman säger till henne att 2 enklar har vi i revision. Det var det. 2 enklar. Och så har jag fortalt att den ene bär för mig att jag skulle föra en till Jesu kvalt. Och jag är färdig nu, säger hon. Och hon helt där kanske babban har blivit sin slöva, säger hon. Men ta världen slätt. Och jag sätter mig så att bänta ett eller annat. Och så knappt jag följer det akkurat som att det är så kvist. Färdig hit givet till mamma och hon färd. Ja. Frifullt. Ja, frifullt, ja. Och det här, alltså, ja, kvar är det som viskar, alltså, kvar är det som leter det hända. Och nu kommer jag alltid till nya gaver, så innan och kallt så ett enkla godis. Alltså, hur ska han enkla till att han leter? Det är en som vi kör pura utkänt och kommer in. Akkurat, ja. Och en som ligger här. Hur ska han äntligen lära till klappa samman till en att slå i ont? Nej, det är fantastiskt. Det är helt säkert och tacka Luka tror jag till att jag vet att det inte är lika tycker tempel hela i andan som uttycker ner. Och som det här var från god att det är inte tycker ägnet. Det är durskjøpt, det god och lika tycker. Ja. I morgon och sändes nu tjej, ta var inne och det blev flera livant för mig reaktioner som Götan hade emot att ta Jesus säger hur han vill vara. Och då börjar rätt att tulja och i hans evangelium. Det är långt i kapitel halt nästan att han för inne i templet. Och han rotar allt ut här. Ja. Och det enda så vi tror att han bidrar bröd att det är templet nyer. Så ska han bygga det upp att det är 3 mot ögon. Och här reagerar på så mata. Men ta ända till så vi att han tar sig att han huxar om tempel likamsynsa. Och det gamla templet var ju eisne bara en oiment till det som verkligen skulle komma och det andaliga. Och vad är det som ger ett tempel till ett tempel, en byggning till ett tempel? Jo, det är guddomar som bor ute, ja.
Och till test man lägger så är så dent alltså att jag citerar inte det här men jag huxar om akkurat det ta nämnt det här att det vet att det inte likam tickar tempel hela antans som utickon är. Alltså och det är det som ger månaderna. Akkurat. Ja, det är det som ger och till tempel hansara och till likam hansara. Och ett tycker det att vi må som tyckande komma mer in i hända verkligheten. Jag vet det tempel och likam hansara tror att anti hansara bor i oss. Ja. Och här fra gånget här och det som du fortäller akkurat nu till ett klockrent exempel på akkurat det här. Att nu likam hansara eller tempel hansara affär här av foltona. Och det är ett samband mellan himmelen och jörna som ger till att det gånger fullkomligt upp vid en hackrig eint. Ja. Han sa lötnar här, du kommer in och du minns inte att du pratar med hon minns det. Hon säger att kvällfärg han klarar, bi till bia. Och du reagerar så väl naturligt som ett annat vill det just och inte bi inte beinleis in i det, men hon gör ordrar. Ja. Och så är det akkurat så läst, ja. Och det landramal i ötlesne är det att han själver bor i och som tryckva. Och här ut fra hänt att det ser ting och så alltså allt det goda och det underfotla det himmelska som händer här i hjörna tror att han bor i oss. Alltså hatte löve. Hatte löve. Ja, och inte något annat. Nej, akkurat. Och ungen må halta till att vara något mer än det som tog liver. Tatt och let han vara tempel likamstånds. Akkurat. Ja. Som ojtar Ja. Så tempel är ojtar. Det nämligen det. Och till det här utfra. Och nu bygger han så upp här till han så kommer till kapitel 11 och det är till 12 och 13 och 14 att han så för in och anna Gustav Viska alltså att allt detta samma viskar en samma antena. Ja, allt är det samma. Ja, det samma. Och i anten är ju templet. Ja. Här är rött. Ja. Och det är bara oj och vi antarna att vi verkligen kunde tjäna gott, ja. Vi är ganska allmäntliga människor som ofta är hållsliga, alltså, tyvärr. Men vi har någon i okkon så är det här möjligt. Han kräver inte fullkomliga av okkon, till han har själv vunnit i okkon, men han kräver, han kräver faktiskt att vi trycker honom, att det är så att det hänger samman. Det är utan trycker det omöjligt att takna stånd. Det är det som är hänt, vars du kör mer spärkliga. Jag har ju omkant samma i Örsen och något tryckvand. Nej. Men nøyegraven, altså i kattelen hon. Her skjøtter jeg ofte hvordan jeg da bryter fra øysten frem med noen gamla tanken, altså om å være en tryggvand hver til og så måtte man til og til. Akkurat. Men du må ikke nek. Altså det er ikke nek som, altså tror jeg at hvordan var det at jeg sier? Jeg har løyvet til alt. Ja. Men ikke alt er til gagn, skjønner. Og jeg har løyvet til alt, men jeg må ikke lete forvalta mer, altså. Det kan ikke hva det er. Godt et litt. Hvis det ikke er fra gode, hvis det ikke er nøyegaven og til løyven at det er mer av livet, ja, så bryter det vi. Han ser atla. Og tog kan det ofte virke så fremmand. Tjejnen som nu är det samma stöj som Eva tar. Att det bryter vi, alltså det är onormalt, det är så lös alltså. Att kvar det är så, ja. Och Thomas Øystein ansar väl efter tajt och tåsar om slag vi skifter. Att det inte bryter vi närka som hinner tjejer. Akkurat, ja. Och det skiljer så väl i det självor. Ja. Tog jag blev brukt till det längt åren i året jag visste vad hände. Det är nämligen det. Det är stora vitt. Det är det stora vitt. Det är Hanna. Så tog till Hanna och inte ja. Nämligen. Och det ger också en emjuka. Ja. Var vi färdigt av det bara emjuk blev vi faktiskt i för till verkligheten att det är han som viskar. Ja? Men det säger jag nu och är inte för arbete.
som 45 år gammal så kan ju stanna och arbeta som jag gjorde för och längta ifrån. Ja. Men detta är blivit en större värdelag. Bara livet. Ja, nämligen. Det säger han nu ska ända vid tog. Ja. Här är för Timoteusbrev, ja. 4 kapitel och ända kapitel och det är alltså för nu är det var Korintbrevene, ta var det Timoteusbrevene som hjälpte mig. Och särskilt det här uttrycket som man brukar i ändan av 4 kapitel och i 4 Timoteusbrev. Alltså det är ett otroligt uttryck han brukar här där han säger till att han säger från vers 12 att ångan vanvira till för till att du är ung. Det är olja kött att man läser vanvira. Nej, vi tar man som tryck var fyrdom vi tal och i abbord och i kärlek och i tryck och i dröjnlök. Vi är ojen i uppläsaren någon. Amen, lären inte kom. Vandrök inte nöje gaven. Är det då? Som inte är. Som var given till vi profeter och vi handtalen kring det äldste. Och till minnes det där äldste Gustav. Ett att de äldre i samkomst är på ett vis ner och i mån och löjve. För jag känner mig bevårstan att jag hejer nöje gav. Akkurat, ja. Och som detta, livet här som så framgång tog kan ödlån åpenbär. Och så säger han, akt detta självon och etter lärande gör stövet till. Tog det och täger ska du frälsa bäg till självan och det som höjda till. Ja. Det är helt en standande, alltså. Det är säkert visst. Det är också sånt då. Ja. Som är en sikna. Ja. Så det Han stod på ena böns av Jakob Paul. Ja, gå och färger. Tack för det Lötna, tack för Daniel, tack för Anjo. Tack för henne föräldrar och bröder och allt det som är så värsten och hese. Det är som värst. Och djeva att hämta en sändning inte skall. Av närkran hatt. Tacka möte från nökr. Men helter hit. Vera en lukan. Vera en ometallig etjan. Till det gåa. Ikke bare til det gåa, men til det søtja. Ikke vannrøtja, men søtja nøygavna som given okkom, herre. Jeg tar en gava som dørtar gjør til og i løyvi okkara. Takk for det. Sikna okkara kære, herre. Vi tok som okkara tjonafellavar, koner og menn. Vi tok som okkara elska og bøtten, og teg du giver okkara træt begge. Vattnabøtten og lenkababøtten, et lommebøtten. Og herre, vi letja det inn av ditt hjärsta og takka for at vi kunne ha en løt og her atter i det og i Jesu navn. Amen. Amen. Så var hesen pastoren av hjertemål kommet enda, og vi færre at takka for okkom, for hesfer. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av som jeg vil gjøre, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og lát meg nevne at pastoren av hjertemål som har vært, der kan du finne av YouTube og Iktus Sjønvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt av YouTube, han kommer eisne å sende av Tjej Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.